Det här med dresscode, det är inte så himla lätt som man tror. Alex och Sissi berättar mer. Kläderna gör mannen. Och kvinnan också för den delen. Tänk noga igenom vad du ska på dig på första dejten. Kläderna ska visa att du har ansträngt dig, men inte ansträngt dig för mycket. Hej! Hej, tjena! Vad fin du är! Ja, tack. Fan. Ja, jag körde en matchning mellan slipsen och fotbojan som det. Du får aldrig en andra chans att göra ett första intryck. Hej! Ja, alltså vi får käka gratis på restaurangen om jag har på mig den här hela kvällen. Det viktigaste är att du har kläder du trivs i. Hej. Hej. Nu kanske jag går händelserna i förväg, men den här dräkten tar väldigt lång tid att få på sig. Har du med dig egen bitboll?